Okej, hej och välkomna allihopa som är här. Jag skulle vilja också säga väldigt varmt välkomna till alla er som är med oss digitalt. På grund av rådande omständigheter så är majoriteten av er faktiskt på andra sidan skärmen där. Så varmt välkomna hit. Och ett varmt välkomna till våra riksdagsledamöter. Här kommer också Lorenz. Vi är här idag för att överlämna klimatriksdagens akutplan 2020. Som vi har jobbat med i ungefär ett års tid. Det är en samling med klimatpolitiska förslag för att skynda på omställningen i klimatarbetet. Så, kära riksdagsledamöter. I december förra året kom samarbetspartiernas klimathandlingsplan. Den innehöll stora ambitioner och en tydlig vilja att komma framåt i klimatarbetet. Men där vi hade hoppats på konkreta förslag fanns fortfarande allt för många löften om framtida utredningar. Man sköt klimatarbetet lite på framtiden. Och sammantaget fanns det inte heller i planen några garantier för att Sverige skulle fullfölja sina internationella åtaganden, exempelvis för att vara i linje med Parisavtalets 1,5-graders mål. Det här signalerade till oss i klimatriksdagen att det behövs skarpare förslag och ett bredare samförstånd om hur akut klimatfrågan faktiskt är. Vi har därför med hjälp av svenska folket, experter, engagerade tagit fram en akutplan med 150 förslag på 10 tematiska områden för hur Sverige kan öka ambitionen i klimatfrågan. Den innehåller förslag som bör kunna resonera hos flera politiska läger och har som främsta ambition att ta hänsyn till människor, djur, natur i hela landet, nu levande och framtida. Planen är inte perfekt. Den täcker inte in alla politiska områden. Men den har ändå syftet att uppmana till ett större helhetstänk, ett systemperspektiv och en mer långsiktig klimatpolitik. En koldioxidbudget är ett verktyg för att likt en vanlig budget känna till sitt handlingsutrymme. Av Sveriges 290 kommuner hade 2019 92 stycken upprättat eller var i färd med att upprätta en koldioxidbudget. Det här tyder på att det finns en otroligt stark ambition runt om i Sveriges kommuner att delta i klimatarbetet och göra det tillsammans med riksdag och regering. Det här måste bli en förvaltningsstandard. Och det här måste också samspela med en nationell koldioxidbudget som svensk politik kan förhålla sig till vid nutida och framtida investeringar. Det här kan på ett tydligt sätt agera som ett eget ramverk för klimatpolitiken. Och det är ett av de förslagen som vi har i våran plan. Den svenska skogen är verkligen på tapeten. Debatteras väldigt hett just nu. Den måste förvaltas hållbart. Den måste kunna bidra till biologisk mångfald samtidigt som vi använder skogens resurser på ett hållbart sätt. En av de absolut viktigaste ekosystemtjänsterna vi har för framtiden är skogens möjlighet att lagra och binda den koldioxid som vi släpper ut. Därför föreslår vi från Klimatriksdagen att man skyddar 20% av den svenska skogen för att bidra till kolsänka och biologisk mångfald. Det här är ytterligare ett av förslagen i våran plan. Det finns också beprövade metoder för hållbart jordbruk. Och våra svenska jordbrukare behöver ges förutsättningarna att kunna bidra i klimat- och miljöarbetet genom en samordnad jordbrukspolitik och livsmedelsstrategi. Och det här behöver komma på plats senast nästa år. Dessutom bör man som jordbrukare kunna få ersättning för nettoinlagring av kol i mark. Det skulle verkligen höja ambitionerna för jordbrukare att vilja vara med och bidra i klimatfrågan. Det här är också ett av förslagen i våran plan. I den här gedigna samlingen finns det både små och stora förslag. Men samtliga har syftet att bidra till en rättvis och hållbar omställning av det svenska samhället. Vi står redo att diskutera de här förslagen med er. Och vår grundläggande ambition är precis som eran. Att göra Sverige och världen till en bättre plats för alla. Tack. Då skulle jag vilja välkomna upp våra partirepresentanter här. Och vi kan börja med Moderaterna. Jessica Rosencrantz, välkommen upp på scenen att ta emot akutplanen för klimatet 2020. Och så ska jag också bistå dig med lite mikrofon. Tack.
Stort tack får jag säga då, och stort tack framförallt till det här initiativet. Jag tycker att det är otroligt viktigt att klimatfrågan inte bara blir liksom en politisk angelägenhet för några ledamöter i det här huset bakom oss, utan det här är ju en samhällsfråga där både företag, medborgare och politiker måste jobba tillsammans. Och om jag har förstått det rätt så har ni ju samlat ihop medborgarförslag som ligger till grund för den här rapporten, och jag tycker att det är helt rätt sätt att tänka för att få in många goda idéer från olika håll. Och jag vill säga att det här är ju en otroligt viktig, inte bara fråga för Sverige utan för vår planet och för det globala politiska samarbetet, att vi faktiskt når våra klimatmål, når Parisavtalet. Och jag delar mycket som det du började med att säga faktiskt, att vi har inte tid att vänta med att lägga fram viktiga förslag, utan det behövs konkreta åtgärder med resultat här och nu. Och där vet vi ju alla att vi kan bråka lite sinsemellan partier, vi behöver inte gå in på alla detaljer, men vad vi tycker är viktigt från Moderaternas sida är att vi blir bättre på att inte bara prata om klimatet utan också säkerställa att vi får resultat för de satsningar som vi gör. Och då vill det ju till en ordentlig omställning av transportsektorn som står för en tredjedel av våra utsläpp, och en ordentlig omställning av industrin naturligtvis. Men också, menar ju vi från Moderaternas sida, att ta ansvar här i Sverige för att nå våra klimatmål, men också faktiskt hjälpa många kanske fattigare länder som har en möjlighet att göra en mer hållbar tillväxtresa än vad vi i västvärlden har gjort, och se till att hjälpa dem att få både växa men också tänka på klimatet samtidigt. Så jättetack för ett bra initiativ verkligen. Tack så jättemycket. Då skulle jag vilja välkomna upp Socialdemokraternas Mattias Tegnér att ta emot akutplanen. Sådär. Tack. Stort tack. Jag vill tacka Klimatriksdagen för det arbete som ni har gjort och för att ni är en viktig röst i att röra klimatfrågan i rätt riktning. Att samla ihop idéer på det här sättet påminner ju ibland om politikens sätt att försöka politikutveckla. Och jag hoppas att det här blir viktiga inspel i alla partiers politikutveckling. För det är klart att det är ju så att nu när vi befinner oss i en pandemi, så fortsätter ju fortfarande den absolut viktigaste frågan för vår planet, och det är ju klimathotet. Så att jag vill egentligen instämma i mycket av det du sa, men även det som Jessica Rosencrantz sa, det vill säga att det här är en fråga som vi behöver enas om, och vi behöver visa att vi faktiskt kan röra oss i rätt riktning. Jag som är ledamot i näringsutskottet tycker också att exempelvis hybridinitiativet visar på hur politiken kan gå före och faktiskt göra skillnad. Och det är ju också ett bra exempel på någonting som från början var väldigt kontroversiellt och det var stor politisk oenighet kring, där vi nu kan enas och konstatera att det är någonting bra. Men det jag framförallt vill säga, det är tack till er för det här initiativet och för att ni är en viktig röst i klimatdebatten. Tack! Tack så mycket! Då skulle jag vilja välkomna upp Kristdemokraternas Desiree Petrus att ta emot planen. Varsågod. Ett jättestort tack. Och som sagt, vad jag instämmer i det som flera har sagt, att det är ju alltid bra. Vi behöver ju nya förslag, nya idéer. Vad kan vi göra mer för att komma framåt i en gemensam målsättning? Sen kanske vi har lite olika vägar dit ibland, men vi har ändå en gemensam målsättning. Och jag tänker, våran ideologi om förvaltarskapstanken handlar just om att vi har ett ansvar för kommande generationer. Och därför är det viktigt att vi tar ansvar här och nu. Och det är bråttom. Och jag skulle också vilja betona det här med att det är långsiktighet. Breda uppgörelser är väldigt viktigt. Och det handlar ju om både i Sverige men också på internationell nivå. Och jag jobbar i EU-nämnden med EUs olika klimatmål. Och där har ju nu kommissionen faktiskt kommit fram med olika förslag som vi ju tycker är bra att EU driver på. För det krävs att inte bara ett land, utan det krävs att det är väldigt många som driver på i de här frågorna. Och därför har ju ni tagit fram lite ytterligare förslag. Vi tycker ju att vi har en del bra förslag redan, men vi hoppas att kunna ta till oss flera av de förslag som ni har också i vårt fortsatta arbete. Stort tack för ert engagemang. Tusen tack. Då vill jag välkomna upp Liberalernas Joar Forssell. Välkommen upp. Sådär, varsågod. Tusen tack, och vad roligt att vara här. Och framförallt tack för ett så fantastiskt bra arbete. Jag tror verkligen att den här
sättet att arbeta på, där man får en bred förankring, inte bara bland politiker, bland experter eller i miljörörelsen, är så otroligt viktigt. För ska vi ställa om ordentligt, då behöver vi alla vara med. Och jag tror också att det här ger oss en kraft, vi som håller på med klimatpolitik, att det ger oss en kraft i våra partier och i det här huset, när det är en massa andra akuta debatter som bubblar upp, att orka fortsätta ha fokus på den här viktiga frågan. En sak som jag verkligen uppskattar är att ni lyckas både ha politik för att sluta släppa ut och ha politik för att samla in koldioxid, och sen faktiskt också komplettera med politik för att komma till bukt med de problem som ändå kommer att uppstå. Oavsett hur duktiga samman vi är nu, så kommer vi få se fruktansvärda effekter av klimatförändringarna, och då behöver vi bygga resiliens. Och det finns också med här, det är jag väldigt, väldigt glad för att ni lyfter. Tack! Tack så jättemycket! Det här med resiliens kommer vi också återkomma till i en framtida rapport som vi redan börjar planera. Men det är jätteviktigt att du tar upp det också, för det är en sån stor viktig del av omställningen. Då vill jag välkomna upp Vänsterpartiets Jens Holm på scenen och ta emot planen. Varsågod! Så. Den får du. Tack så mycket. Tack så mycket till Klimatriksdagen, och vilket fantastiskt initiativ. Om det ska hända någonting där inne i de lokalerna, då behöver vi ett hårt tryck här ute på gator och torg, så att vi politiker känner av opinionstrycket. Det är då det verkligen kan hända något, och det kan hända saker och ting snabbt. Jag har lyssnat på de frågor som du har tagit upp här, Jonas, och jag tycker att det är alla viktiga frågor. En nationell koldioxidbudget, det var någonting som vi i Vänsterpartiet drev då vi förhandlade om klimatlagen. Nu blev det inte riktigt så, men vi får fortsätta driva det. Skogens roll, extremt viktig, inte bara som en koldioxidkälla som binder koldioxid, utan vi behöver skogen också för biologisk mångfald. Utan biologisk mångfald, inget liv. Bra också att ni tar upp jordbrukets roll, där finns det väldigt mycket mer att göra. Och jag tycker också att vi bör fråga oss vad jordbruket ska syssla med. Vill vi ha ett industrijordbruk där man föder upp tusentals djur på löpande band i stora industrier? Eller ska vi istället satsa mer på växtbaserad mat som har minimala utsläpp och bidrar till ökad folkhälsa för folket? Och det tycker självklart vi i Vänsterpartiet. Men då behöver vi politiker också ge stöd till en sån produktion. Klimatpolitik handlar inte bara om att säga vad vi ska göra mer av, utan ibland måste man också vara modig och säga vad vi ska göra mindre av. Och nu har vi en aktuell fråga som kommer avgöras under den här hösten. Det är huruvida vi ska tillåta ett raffinaderi på västkusten att släppa ut 1 miljon ton extra koldioxid varje år. Om vi ger tillstånd till Preemraffs expansion, ja, då kan vi tyvärr glömma våra ambitiösa klimatmål, vår klimatlag och allt annat vi kämpar för. Och vi har fått höra under den här veckan, så har Anders Ygeman, energiminister, sagt att den här frågan kommer att avgöras nu under hösten. Så håll trycket uppe och låt oss säga nej till Preemraff och ja till allt annat viktigt som vi kämpar för i klimatomställningen. Tack så mycket. Tack. Ja, då vill jag välkomna upp Centerns Martin Ådahl. Du får den, och du ska också få en akutplan. Tack. Varsågod. Ja, det här är fantastiskt. Ja, men om man är lite sådär klimatmiljönörd som jag är, så är det ju underbart att se vilken styrka det finns. Så mycket idéer. Vi i Sverige har så många människor som har så mycket smarta idéer som vi behöver lyssna på ännu mera för att kunna göra ännu bättre. För jag har ju lyssnat på mina företrädare här, och det är bra, men, och sådär. Men jag tror att många som tittar på det här frågar sig, ha, alla dessa fåglar i skogen, vad händer konkret? Och jag och hela Centerpartiet är ju fruktansvärt otåliga när det gäller de här sakerna. Liksom, och inte bara det som vi pratar om till vardags, utan liksom hela vägen upp på EU som ni nämnde i rapporten också. Och då ska jag säga det, att det som är så bra med sådana här rapporter är att vi är hyggligt stolta, som Per Nuder sa, men vi är inte nöjda. I den här budgeten som kommer nu så är det ju tiotals miljarder satsningar, bland annat på sånt som ni föreslår här, allt från grönt rot till kollagring till och så vidare. Men det räcker inte. Vi är inte där än. Så att jag tar med mig den här, Centerpartiet tar med oss den här, och vi behöver göra ännu bättre. Vi är på gång, och håll ögonen på det som är konkret och verkligen gör skillnad, inte bara det som är symboliskt vill jag säga, utan det som verkligen förändrar här. Därför att vi har inte råd med att inte vara så konkreta som ni har varit i de här förslagen. Tack så hemskt mycket.
och på återseende. Ja. Tack. Tack. Ja, då vill jag välkomna upp Miljöpartiets Lorenz Tovatt upp på scen. Du får en mikrofon först och sen får du kronan på verket. Tusen tack. Ja, men först och främst ett tack då. Som många har sagt här innan, det är genom att det kommer utomparlamentarisk press som det faktiskt sker stor förändring. Det är bara uppenbart genom historien att varje gång det är stora sociala rörelser som mobiliserar, ja, då kommer det också komma förändring från politikerna. Så det är så otroligt, otroligt viktigt. Sen en uppmaning. Nu har alla pratat gott om klimatet här. Det är ju bra att folk säger att de står upp för klimatet och vill rädda klimatet på olika sätt. Men det är väldigt stora skillnader mellan våra partier. Och därför så är uppmaningen att följa oss politiker. Var och en, se till så att alla faktiskt agerar rätt enligt vad de faktiskt säger att de ska göra. Att varje parti i varje fråga faktiskt ska sätta klimatet först. Så är det inte idag. Och det är jätteviktigt att miljörörelsen, de utomparlamentariska krafterna, faktiskt sätter dit de partier som faktiskt sviker. Och det är någonting som är en stark uppmaning från min sida. Och kopplat till just det så skulle jag vilja avsluta genom att säga liksom några grejer om aktuell politik här och nu. Det är nämligen så att de flesta partier i Sveriges riksdag, de vill inte sluta göra fel. Det här är, hur gör vi rätt? Men de flesta vill inte sluta göra fel. Och det är två aktuella frågor. Jens nämnde Preemraff. Det skulle bara den utbyggnaden skulle i princip radera ut de svenska klimatmålen. Över bara ett beslut så är de utraderade. Det andra är Arlanda. Det finns de flesta partier vill alltså bygga ut mitt under en allvarlig klimatkris, så vill de alltså bygga ut eller fördubbla Arlanda. Båda de här frågorna är dagsaktuella och det är djupa stora skillnader mellan de olika partierna i riksdagen. Så där vill vi att ni ska liksom fortsätta lägga tyngden och pressa på alla politiker. Och det gör ni jättebra genom att visa på vad vi ska göra rätt, men också att vi måste sluta göra fel. Tack. Tack så mycket. Och tusen tack till alla er som har medverkat här idag. Alla ni som har tittat där. Det efterfrågades uppföljning och uppföljning kommer att ske. Vi kommer att hålla kontakten med partierna och följa upp hur planen efterlevs och vad ni tycker om den. Framförallt så kommer vi hålla en podcastserie under hösten. Där en representant från varje parti kommer att bjudas in för att under en timme diskutera innehållet i planen och hur den samspelar med er politik. Så det är ett sätt vi kommer följa upp den på. Utöver det så kommer vi under hösten också och in på våren lansera en del specialrapporter på vissa områden som vi kommer fördjupa oss i. Den första kommer vara på biobränsle. Den andra kommer förmodligen vara på psykisk ohälsa kopplat till klimatförändringarna. Vi kommer gå in på en del sådana här specialområden under hösten och våren. Jag vill tacka er alla för att ni med så fina ord tar emot den här planen. Det känns fint att ni uppskattar det folkliga engagemang som finns där ute med de hundratals, om inte tusentals människor som jobbar ideellt på kvällar och helger, efter jobb, med barn för att trycka på i miljö- och klimatfrågan. Det är så otroligt viktigt att det engagemanget uppskattas. Så till alla er där ute som tittar på det här vill jag säga tack. Och till alla er som i alla fall försöker driva vidare de här frågorna i politiken och hitta gemensamma vägar framåt vill jag också säga tack. På återseende snart.